Hej och välkomna. Nu har vi gjort så att vi ska ha ett litet, vad ska man säga, inspelning av ett runda bordssamtal som vi hade kring tillgänglighet och inkluderande lärmiljö. Så att det är jag, Jonas Bäckelin, och vem har jag med mig? Ja, det är Anna-Lena Slott Persson, och det var vi som höll i det här samtalet. Det vi gjorde, det var att vi sa att när man tittar på tillgänglighet och ska få liksom praktisk tillämpbarhet, så är det ganska bra att kanske utgå ifrån tre olika elever. Jag tror, visst var det du, Anna-Lena, som sa det första gången, att det finns ju till exempel Pigga Pia. Ja, som är överallt och har svårt att sitta still och få igång någonting, utan vi behöver få henne att fokusera på den stora utmaningen. Och det, vi ska också säga att det här är inte några diagnoser, utan det här är bara liksom en känsla av hur vi jobbar med vissa elever. Tankspridda Tanbyr, det här var faktiskt det här lite tittar ut genom fönstret och ser ut som att de sitter och jobbar, men när man frågar sen hur har det gått, så nej, jag tror inte jag riktigt förstod vad jag skulle göra. Nej, och de har inte kommit igång helt enkelt, fast jag som lärare tror att de har gjort det. Och sen måste vi ha med läs- och skrivsvårigheter. För det, ja. Jag tror, jag har ingen forskning på det, men man pratar ju om det att faktiskt få stöd med läs- och skrivsvårigheter gör ju att man utvecklas otroligt mycket fortare. Ja, precis, så dels hur kan vi underlätta för dem under lektionerna? Det är det vi fokuserar på nu, samtidigt som man får specialhjälp med själva läsandet och skrivandet. Här har vi nu en Jamboard. Och för er som inte har stött på det tidigare, jamboard.google.com, så är det som en whiteboardtavla som är delad på nätet. Där man kan lägga in små post-it-lappar. Så att, vad skulle du säga, Anna-Lena? Det här var ju vår första inledning när vi hade deltagarna med oss. Ja, våra tankar här var ju liksom, vad är tillgänglighet och inkluderande lärmiljö för dig? Vad får du för tankar kring det? Och mycket här är ju att man är olika allihopa, och viktigt att man får känna sig lyckad. Att jag klarar det här, det går bra. Det tycker jag kommer igen på flera av de här som vi pratade om. Jag tycker att, eftersom nu är inte tanken att vi ska gå igenom allting som sades, utan vi ska mer bara för er som inte var med kunna berätta det här var det vi diskuterade, och sen gärna att ni får vara med och fortsätta den här dialogen. För ni kanske har ytterligare tankar som är bra att sprida. Men jag kommer ihåg att här nere, nu vet jag inte om jag ser min muspekare, men jag kan flytta runt den lite grann, så är det en rosa lapp som heter valfrihet. Och den fick, ni ser det så olika. Det var just det här med att man behöver inte samma, utan var och en behöver någonting som är anpassat för just dem. Mm. Vad tänkte du på, någon lapp som var? Nej, det var just den. Och sen den bredvid, att det här att man får med alla. Att det är okej att vara olika, och jag behöver olika hjälp med olika saker. Men att jag ändå kan känna att jag kan delta i samma sak som alla andra. Och just också att man får känna att jag lyckas. Även om det inte är perfekt, så är det bra. Och då kan jag också säga att strukturen på den här var ju det att, jag vet inte om ni ser det här, men om man går till slutet här, vi kommer till dit så småningom, så fanns det här med tillägg och appar. Och just i samband med det här, då pratade vi om att i Google Classroom så kan man ju faktiskt välja vilka som ska se en viss uppgift. Mm. Så där har vi den. Så att någon som har någon speciell anpassning eller vill ha någonting, så är det ju något som just den kan ha istället för en uppgift som finns för alla övriga elever. Så att var så vi jobbade, att vi liksom spottade in tillägg och appar på sista sidan när vi kom till de olika elevtyperna. Vad ska vi säga om Pigga Pia? Ja, Pigga Pia, hon är ju överallt och har otroligt mycket energi. Och utmaningen där är ju att få struktur och kunna börja hålla i och avsluta.
Och då pratar vi liksom om vad kan man göra för att stötta den processen hos henne, arbetet. Och allt ifrån vi pratade om då, det här med hur man kan jobba med kiosklägen i olika program, att man inte kan hoppa runt digitalt på olika ställen, att man jobbar med avcheckningslistor så man vet att ni har gjort klart det här, så är det nästa. Och att man hela tiden också kan se hur mycket jag har jobbat och hur mycket det är kvar. Och jag tyckte också att vi pratade ju även om det fysiska rummet. Ni ser att det finns ett som heter ståbord här, att lägga in rörelsepauser. Jag vet att det finns ju sådana här stressbollar som man också kan ha. Så att vi var inne på att den fysiska miljön är ju något som stöttar det man gör även digitalt. Absolut. Och den här som säger att inte bli uttråkad, den tycker jag den sammanfattar nog det vi sa kring PAP, att det måste finnas variation. Det här vi säger med feedbacken, jag satte en liten röd dutt på den för att det är liksom att man känner att det faktiskt är återkoppling, inte bara att man sitter ett långt pass och så vet man inte riktigt hur det går. Nej. Få veta hur det har gått, vad har jag kvar, vad behöver jag göra om eller lägga till. Och här verktygsmässigt så nämndes ett verktyg som heter Trellson. Men om jag förstår det rätt så är det ett av många verktyg som jobbar med nedlåsning av prov och liknande. Eller skärm ska jag säga, för det behöver inte vara ett prov, det kan ju vara en uppgift också. Och jag har jobbat med andra verktyg som gör samma sak, att man alltså aktiverar en viss skrivyta. Och sen så gör man att eleven inte kan gå och surfa och göra saker samtidigt. Och det är ju jättebra då, för att det är så himla lätt att bara öppna någon annan flik eller byta till ett annat skrivbord. Så där beror det ju på vad man, ofta så har man väl någon form av sånt som licens på kommunen. Och så, men funktionen är densamma. Och sen såg jag här nu att vi hade fått in CS First. Och det är jag nästan säker på att det var Rakel som hade skrivit, för i några av våra inspelningar så har hon visat oss hur det går till. Och det fiffiga med den är att, som hon skriver det, självinstruerande uppgifter, att man säger att dela den här uppgiften med min klass. Och då läggs de aktiviteterna in med små filmer och med olika steg så att det blir sån här arbeta i egen takt och man kan gå igenom flera gånger. Så att, för det kan vara ibland tidskrävande för en lärare att sätta upp en så detaljerad liksom, aktivitet. Ska vi kika på Tankesmedja Tanmir? Och då här också med antalet lappar. Den första, där stannade vi längst och sen så har vi många av dem som fanns på den första elevtypen passar in här också. Ja, så tanken är att man bara mentalt tar med sig dem och sätter dem här också. Ja. För oftast är det ju så. Det som hjälper en hjälper många. Och även om man inte har liksom svårigheter med de här så är man ju ändå hjälpt att få stöd av de här strukturerna. Så om du sitter i tankspridd eller om du far runt överallt så, eller bara inte, är som vi alla är mest, så är vi ju hjälpta av ordning och struktur. Och där har du den du satte pricken på du där med tidsramar och avstämning. Just det här tänker jag, för att det kan ju vara svårt med tidsuppfattning och nu har jag jobbat jättelänge för det här var tråkigt fast det, och det där har jag jobbat så kort med för det var ju kul fast det är samma tid. Så det är jättebra att ha någonting där som man kan visa på tiden och det här är gjort och det här är kvar och få hjälp att dela upp arbetet pratar vi väl också om. Så att jag inte bara får ett stort berg i början av lektionen och så förväntas jag själv kunna sortera ut det där över tid utan att man får hjälp att dela upp det. Och då tyckte jag det var lite, som var nytt för mig och intressant, så var det, berättade om att de hade använt Google formulär och gjort liksom delat upp uppgiften i olika sektioner med hjälp av ett formulär. Och där kan du också jobba i låst läge och beroende på då vad man ska göra. Men att du kan få en skrivuppgift som du skriver då eller att du får en film du ska se så kan du klicka på länken så blir det ju som en tågordning med hjälp av formuläret och det hade inte jag provat förut så det tyckte jag var intressant.
Just det. Ja, men den där, och det kanske inte alla känner till, men att på en Chromebook i Google Classroom, när man väljer att ha ett formulär som ska vara, jag vet inte vad titeln är det låst eller den heter något speciellt när man just säger att den ska vara Ja, jag kommer inte ihåg om nedstängd. det står låst eller kioskläng eller vad, vilket det Ja. står. Det är lite olika på olika Men verktyg. det är många som faktiskt har använt Classroom men inte upptäckt den för att man kanske inte själv sitter på en Chromebook. Så att jag tänkte också den som, för vi pratar om att det är olika åldrar. Så att det är så svårt att göra det här för alla. Det beror så olika. Men jag har jobbat främst med gymnasieelever. Och då vill man ju att de ska själva börja inse att jag behöver planera min tid och se till att jag har någon progression och så vidare. Och då tog vi upp det här med lärlogg. Att faktiskt sätta upp vad är det jag har för målsättning, hur gick det? Och då man ser att jag nådde inte det jag hade tänkt. Så kanske man själv börjar se att oj, jag måste hitta en bättre strategi eller jag måste begära hjälp eller någonting. Och så få hjälp att utveckla den förmågan, tänker jag, är viktigt. Och då Precis. blir det också både visuellt och tidsmässigt uppfattning att man får hjälp och struktur med det. Och så hade vi då Liselott. Den där tror jag att jag var med på för att den kan nog behövas lite beskrivning. Det heter då, jag tror de heter Bitstrip, som alltså är att man får en liten sån här seriestripp då man ska försöka förklara och skriva pratbubblor. Och där får du gärna hjälpa mig nu, men om det är bra för språkutvecklingen eller inte, det kan jag inte uttala mig om, men jag vet att som en ingång att faktiskt börja skriva och göra det som en serie har jag tyckt var fungerar bra. Ja, och där pratade vi så sent som idag att vi hade gjort serier med eleverna och sen just för att utveckla skrivandet att använda samma serie fast skriva berättelsen utan bilder. Och då har man ju strukturen klar med berättelsen och den är genomarbetad och så får jag bara fokusera på själva skrivandet och innehållet då. Då tänker jag att det är också väldigt bra. Det liknar ju den här Ja. lappen som med att rita tre bilder och berätta för en kamrat och sen skriva texten. Så att det är också lite samma sätt att man ramar in. Och där kan jag också, nu är jag så dålig på att komma ihåg vad de heter, men Adobe har ju då ett verktyg som förut hette Adobe Spark och nu heter det något annat med Creative. Och där kan man få färdiga mallar för en presentation som säger inledning och så står det text. I inledningen bör du ta upp vad det här ska handla om och sen så kanske handling eller personer som är med och så vidare. Och sen avslut. Så det är också ett sätt att man kan göra det i vanliga Google-presentationer. Ja. Och jag tyckte du hade en så bra grej som du berättade om Jonas. Det var en elev som hade öppnat ett dokument och bara pratat in sina första tankar kring sin berättelse. Och då röstinmatat då texten. Och sen så kunna gå tillbaka till den texten och känna, åh, vad var det jag tänkte här som inledning? Åh, det var det här. Just ja. Och sen börja skriva under. Det tyckte jag var jättebra. Just det var diktera som vi Ja. hade med den. Och precis som du säger att jag tror i alla fall i det här fallet så hade vi lite sådana här inledande stödfrågor som är alltså att vad är ditt ämne? Vilka viktiga saker ska du ta upp? Och för då blev det också sen när de skulle strukturera upp texten lite mer ordning att man började med någonting och slutade med någonting. Och just För det där det att kunna röstinmata i Google-dokument fungerar ju väldigt bra, skulle jag vilja säga, på en Chromebook. Ja, och här såg jag nu en till, den måste vi också, för den pratar vi ganska mycket om, det här med sno och glo, olika hur man gör i klassrum, hur man gör så att det funkar, att man faktiskt kan använda en färdig text för att få inspiration. Och jag En vet inte. kamrattext eller en Ja. text. Ja. Istället för att man ska vara arg på någon som tittar på mig och härmas bara, för det snor grejer. Ja, det är jättebra!
Och jag tror det som gjorde att jag tyckte det var intressant var ju det att det är ju faktiskt så när vi kommer ut i arbetslivet så är det väldigt ofta att vi hittar exempel och mallar för att göra det vi ska göra. Det är sällan vi uppfinner något från grunden. Den är väldigt bra. Och sen då som sagt var den här kom vi bara lite grann igång med och det är väl egentligen här vi vill att ni som lyssnar på det här kommer med ännu mer feedback. Och då undrar jag, hur ska vi göra det då? Jo, i instruktion, eller vad heter det? Beskrivningen av den här filmen så finns det en länk till en här slide-presentation. Och den kommer vara gjord så att ni kan kommentera. Och om ni ser på något avsnitt att här har jag något att berätta, då kan ni göra en egen presentation och länka den till kommentaren. Hänger med på den så går man till en del där de här, jag kommer med bilderna och lapparna så kan man kommentera och så lägger man ner länken. Här har jag skrivit om det här och när vi väl har tittat igenom den så lägger vi till den till våran stora presentation sen. Ja, det blir jättebra. Just det här delningskulturen tycker jag är så fantastiskt bra. Det var väl ungefär det vi hann med den gången. Ja, och vi tänker ju oss att det här behöver vi köra en vända till. Vi hade också den här uppe kan jag säga att när vi sprider idéer och information så har vi också specialpedagogiska skolmyndigheten. På deras webbsida så finns det dokument som fortfarande inte har uppdaterats. Så att vår tanke är att våra tips och idéer ska gå vidare så att det kan spridas till ännu flera. Och där finns det ju också bra tips och idéer, även om den inte är uppdaterad på länge. Ja. Så där kan man gärna gå in och titta och ge oss fler förslag. Men det är väl ungefär där vi befinner oss nu. Ja. Och som sagt var, om ett halvår någonting så kommer vi flagga för igen tillgänglighet, för det är någonting som alltid pågår. Och troligtvis så brukar det vara så här som heter back to school i augusti. Så att det är mycket möjligt att i samband med det att vi sen återkommer med mer tillgänglighet. Ja, och då hoppas vi att vi har fått in mycket tips ifrån er som lyssnar och tittar också. Vi säger så. Det gör vi. Tack för Hej då, idag. hej då. Hej då.